Så, vad bra. Då har vi valt en tapet vi ska ha. Ja. Jag tror att vi kan börja tömma rummet redan nu eftersom ni ska ju sova bort hos Erik i natt. Ja. Så att det blir väldigt bra då eftersom ni ska sova borta så att ni har någonstans att sova. Så vi kan börja tömma rummet. Men vad är Theodora? Jag vet inte. Hon sprang väl iväg någonstans och kanske hos Erik eller någonting. Vi struntar i henne nu. Men okej. Ja, det är jag med. Ja, jag är väldigt ledsen för Theodoras skull såklart. Men du, Tiona. Mm. Du får inte hålla på och reta henne bara för att du valde den här gången. För att jag tycker faktiskt lite synd om henne. Men varför ska man tycka synd om henne? Hon är så dum. Sluta. Jag hatar när ni håller på och bråkar med varandra. Kom igen nu. Vi tömmer rummet istället. Okej. Bra. Åh, det är så kul att leka med spindlar så där. Ja, det är väldigt kul. Men nu måste ni sova. Ja, vad bra. Hörru du, vad gör du? Du sover ju på spindlisen bort. Aj, åh, hjälp. Åh, gick det bra? Ja, det var inte kul. Här ska du sova. Nu måste vi väga dig. Gick det bra? Åh, jag är trött bara. Jag går och lägger dig där så länge. Åh, ska vi inte göra någonting annat nu då? Nej. Men du, nu håller ju Spinlis på att sova. Då kanske vi kan göra något annat medan han vilar. Okej, vad ska vi göra? Vi kanske kan gå ut och göra något. Ja, äntligen någonting roligt. Vi kan gå ut till lekplatsen. Kanske inte just det. Jo, vi kan ju ta våra cyklar och cykla på lekplatsen. Det är jättefint väder ute. Ja, det var en bra idé. Ja! Men först måste du fråga mamma om du kan följa med. Det är väl klart att han kan det. Det vet man aldrig. Jag ska cykla! Nej, inte riktigt så. Oh, tack. Tack själv att du kom på en bättre idé. Men kan inte vi bara ha en myskväll tillsammans sen? Jo, det kanske vi kan. Utan massa folk. Det var så länge sedan nu. Mm, det var det verkligen. Har du pratat med din mamma eller pappa eller någonting? Nej, hur så? Hur det blir med rummet och sånt. Ska de börja tömma det eller? Jag har ingen aning. Struntar i det. Jag kan vara här så länge om det är okej. Jag fick det! Ja, vad bra. Vad kul. Så, kolla Tiona. Oj, Tiona, vakna. Oj. Nu har vi tömt hela rummet. Åh, vad stort det är egentligen. Ja, oj, vi glömde en grej. Oj, vilken tur att du såg det. Ja, jag har tömt hela rummet. Hela rummet har jag tömt. Nej, det var faktiskt vi som gjorde det. Du somnade. Ja, men jag var med. Så jag har gjort allt. Ja, ska vi fortsätta nu? Vi kan väl tapetsera? Nej, jag är ledsen. Vi får nog göra det imorgon. Vi har inte tid. Oj, herregud. Hur mycket klockan egentligen? Jag måste kolla. Ja, det kommer bli bra, ser du. Ja, det fattar jag väl. Det är så fint här och stort. Oh, det ekar till och med. Ja, det gör det när man inte har några möbler här. Oh, hörni, klockan är redan 6. Du ska vara hos Erik nu. Men vänta nu, vad är Theodora? Tur att ni glömde henne. Det är ganska lätt att göra det. Sluta nu, älskling. Jag vet inte, jag har faktiskt ingen aning. Kan du ringa henne då? Ja. Hon ska ju vara hos Erik nu. Och du är med. Yay! Åh, herregud, vi måste ju gå till festen. Gud, att vi inte tänkte på det här. Det var så upptagen med våra fina rosa rum. Ja, kom nu. Har du ringt? Ja, jag har ringt massor av gånger, men hon svarar ju inte. Vad är för mening att ha en mobil när man inte svarar på den? Hallå, ska vi åka snart? Snart, älskling. Okej, ja, det är så tråkigt här. Jag vet inte vad jag ska göra. Ja, det är kanske för att du inte har någon rum. Eller för att du har ju ett rum, men för att vi håller på att göra om det. Jag vet inte. Kan du inte ringa till Erik istället? Jo, jag gör det. Åh, ni måste skynda er. Ja, ja. Ja, okej. Hej. Theodora. Åh. Aj, vad kul. Vad håller ni på med? Oj, aj. Oj, så gick det bra. Det där var jättekul. Okej, vad är det? Jo, din mamma ringde nyss. Min mamma, på min mobil. Hon har antagligen ringt det flera gånger. Och vi skulle hem, hon undrar vart vi var. Jaha, okej, hoppsan. Tiona skulle komma. Nej, varför är jag inte tvungen att komma för? Strunt samma, det blir kul. Ja, du får vi stanna kvar här. Ja, självklart, du ska sova över. Vi kommer att ha så kul. Ja. Hörru du, det var nog menat att du skulle leka med mig, inte med min lillebror. Oj, förlåt. Jag lovar att göra det.
Vi kan tyvärr inte lycka ikväll, men säkert imorgon. Ja! Okej, kom, nu går vi. Förlåt, jag lovar att vara med dig. Ja, det är okej.